Va. Nej, han dog. Huvudet var helt platt. Det var asläskigt. Vad fan tryckte jag för? Jag måste ha hjälm. Hoppa ner och fixa det. Kan du backa det lite? Ha? Jag vill inte vara inblandad. Ja, kom igen! För helvete! Var inte fånig nu? Jag ska inte hålla från. Seriöst, Tobbe, backa. Ja, nu då? Släpp din ora. Akta benet! Benet sitter emellan. Tim, står inte där. Ja, men här är det lugnt, jag skyddar. Skyddad? Rasar den på en maskin så rasar den. Jag snickar tillbaka. Håll det bra. Fan, det gick bra. Gå inte. Men du filmar den där jävla nere av dem. Akta vitvarorna nu, fan. Ja. Fan, jag borde ha suttit här. Där, ja. Fy, ta mig. Vad ska man ha soffan? Hallå?